Välkommen till dagens program med Hotspot. Idag tänkte vi samtala om ett ord som allt oftare nämns i samhällsdebatten och det är ordet social rättvisa. Vad är det för någonting? Och vad har vi kristna gjort genom historien i fråga? Och vilka är de nya rörelser som kallas för social justice-rörelsen? Vilka är de? Vilka är deras rötter och hur ser de på samhället och grupper? Till min hjälp idag till att svara på de här frågorna har vi idag Stefan Gustafsson. Föreläsare, författare och grundare av Apologia. Nu kör vi! Hej Stefan! Hallå! Välkommen hit igen! Tack så mycket, roligt att vara här. Du har varit här tidigare på serien om postmodernismen. Just det. Och jag tänkte för de tittare som inte har tittat på tidigare programmen, presentera kort vem du är, Stefan. Jag är ju uppenbarligen skåning, kan man ju höra på dialekten. Jag är teolog till min utbildning. Jag har jobbat väldigt mycket med undervisning och med evangelisation, inte minst i studentvärlden. Och nu leder jag ett apologetiskt arbete som heter Apologia, Centrum för kristen apologetik. Och det här konstiga ordet apologetik, det betyder ju att försvara. Att förklara och försvara en uppfattning och i det här fallet förklara och försvara den kristna tron. Härligt, kul att ha dig här. Och vi tänkte idag samtala om en fråga som jag nämnde om social rättvisa. Och det här är ju ett fenomen som sveper över hela västvärlden, inte minst engagerar många unga människor. Och det här då social justice som man använder mycket engelska ord idag, är ju ett väldigt vitt begrepp. Många vill ju då engagera sig i social rättvisefrågor. Vad skiljer den moderna social justice-rörelsen från de klassiska, exempelvis kristna, medborgarrörelse och abolitionister och så vidare? Man kan väl börja med att säga att det är något väldigt intressant det här att vi människor har en förmåga att skilja rättvisa och orättvisa. Det som är rättfärdigt och det som är orättfärdigt. Vi har någon sorts inbyggd värdemätare här. Den kan förstås bli korrumperad och felriktad. Men det går ju igen att vi människor kan identifiera någonting moraliskt ont. Och ur kristens synvinkel så är ju det någonting som går tillbaka till att vi är skapade i Guds avbild. Gud är en god Gud, en helig Gud, en kärleksfull Gud. Vi har blivit skapade så att vi har en förmåga att kunna känna igen rättfärdighet respektive orättfärdighet. Men det är klart, sen kan man sätta in det i olika helhetsbilder. Och det är ju det som vi kommer att prata om idag, hur en modern förståelse av de här frågorna och hur man tänker, hur det skiljer sig från en kristen förståelse. Och det handlar ju om att man har olika syn på människan, olika syn på verkligheten och förstås om man tar med Gud i bilden eller inte. Just det. Om vi ska börja med den kristna synen på social rättvisa. Vad har de kristna gjort rent historiskt? Och kanske ännu längre tillbaka, vad säger Bibeln? Det finns väl framförallt i Moseböckerna tar sig väldigt mycket om hur man ska behandla änkan och skuldavskrivningar, hur man ska behandla fattiga och främlingen och så vidare. Ska vi börja först med kanske Gamla testamentet och även kanske Jesus och sen komma kring lite historien om vad kristna har gjort? Det är en stor fråga, men vi försöker någorlunda kort svara på den frågan. Ja, det är ju väldigt slående om man läser Moseböckerna och förbundet som Gud har med Israel, att det regleras ju förhållandet mellan Gud och människa och hur människan kan komma rätt i förhållande till Gud och få sin synd förlåten. Men sen finns det också väldigt mycket undervisning om hur man ska relatera till varandra
Och då inte minst till hur man ska förhålla sig till den som har det svårt. Den som saknar privilegier man själv har i form av materiellt välstånd eller hälsa eller möjligheter på olika sätt. Och det är alldeles uppenbart att det där är mycket viktigt för Gud. Därför att varje människa är skapad i hans avbild och älskad av honom. Mm. Och sen ser man ju då att profeterna, de hela tiden återknyter till det här därför att Israels folk i så många situationer valde att ignorera den här undervisningen. Alltså den syndfulla människans naturliga impuls då att sätta sig själv främst, att få en att lyckas ignorera lidandet runt omkring en. Och profeterna kritiserar ju det stenhårt. Mm. Hur prästerskap blir korrumperat, hur man säljer den fattige för ett par skor, hur man förtrycker de svaga och så vidare. Så där finns ju en mycket stark liksom uppgörelse med orättfärdighet och orättvisa. Och Jesus fortsätter ju den i den traditionen, kan man säga. Han är ju inte en profet, han är någonting mycket mer, han är Guds son. Men han har ju också undervisning om den fattige, om generositet och stenhård, sylvass kritik mot det hårda hjärtat, den som inte bryr sig om sin nästa. Mm, precis, och där har vi liksom det dubbla kärleksbudet som då både finns i Gamla testamentet, som Jesus själv säger att det här sammanfattar hela Gamla testamentet, att du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta, av allt ditt förstånd, av all din kraft och all din själ. Och din nästa så som dig själv. Att Guds relationen och relationen till människor, det hänger ihop. Ja, just det. Mm. Man kan inte separera. Nej, precis. Man kan inte separera dem. Kärleken är den, liksom det drivande i den kristna tron, kärleken till Gud. Och förstås, före det, hans kärlek till oss. Mm. Och sen kärleken till vår nästa och att göra mot andra som man önskar att de ska göra mot en själv. Mm. Hur har då kristna levt upp det här idealet? Och nu tänkte vi, det kan finnas självklart dåliga sidor vi har gjort i historien, men låt oss ta den positiva sidan. Vad har vi jobbat för? Hur har vi uttryckt det här dubbla kärleksbudet i förhållande till just vad vi kallar för rättvisefrågor? Ja, det är viktigt att kunna vara ärlig och realistisk och se själviskhet och korruption och mörker som har funnits i sammanhang som har burit Jesu namn. Men man måste också kunna se hur det utifrån förkunnelsen av evangeliet, utifrån Guds ord och utifrån den kristna kyrkan, att så väldigt mycket har hänt på de platser och i de kulturer där det där har fått prägla människan och människans sätt att tänka och se på sin omgivning. Så vi kan ju se redan i den tidiga kyrkan och sen framöver hur kristna har sträckt sig ut mot de som är sjuka. Mot de som är svaga. Hur man lyfte de fattiga. Paulus hade ju flera då insamlingar till de fattiga i Jerusalem. Just det. Ja. Så man hjälpte ju varandra mellan församlingar. Och det känner vi ju till flera konkreta situationer där då, till exempel församlingen i Jerusalem hamnade i nöd och man samlade in pengar. Men man sträckte sig också ut till människor utanför församlingen. Och det här noteras av antika författare att den kristna gemenskapen är annorlunda. De bryr sig om sig varandra i gemenskapen, men de gör någonting ännu mer. De bryr sig om de som är utanför. Och det här gjorde att den kristna gemenskapen blev väldigt attraktiv för grupper som annars var förtrampade. Mm. För slavar, för sjuka, för kvinnor. Man såg hur de kristna lyfte barnens situation. I Romarriket så oönskade barn kunde man bara lämna på gatan eller sätta ut i skogen. Och då var kristna där och tog hand om de barnen och gav dem ett hem och en framtid. Man kan se hur slaveriet, som ju har varit en plåga genom hela mänskligheten, kan man säga, efter syndafallet och i många olika kulturer. Efterhand som den kristna evangeliet förkunnades så pressades också slaveriet bort och gradvis försvann.
Det kom tillbaka sen med den transatlantiska slavhandeln. Men det fanns impulser i den kristna tron att motarbeta det här. Jag tänker ju bara på i Sverige så kom ju kristendomen kring 1000-talet. Mm. Och jag tror att det var på 1100-talet, 1200-talet, då i princip fanns det inga slavar. För att de rika blev ju då kristna och de frigav sina slavar. Och slutligen tror jag 1335 så hade vi då en lag då som förbjöd slaveri. Så att frigörelse för slavar kom ju under kristendomen till Norden. Ja, så är det ju historiskt. Mm. Och när sen slaveriet kommer tillbaka så är det ju evangeliska kristna som står i spetsen i kampen mot slaveriet, med framförallt med William Wilberforce i England. I England, vilket ju leder till slaveriets avskaffande. Och när var det i England som det ska avskaffades? Det är ju på 1700-talet. Mm. Och sen senare påverkar då de evangelikala kristna också då i USA. Just det. Mm. Så det har ju funnits i den kristna tron. Och man kan titta på till exempel, eftersom du nämnde den kristna kyrkans historia här, med kvinnofridslagarna. Just det. På 1200-talet i Sverige. Alltså det vi ser i MeToo, det är ju ingen ny företeelse att män utnyttjar kvinnor. Men det fanns då en lagstiftning som kom relativt kort tid efter kristendomens införande i Norden, där man markerade mot mäns övergrepp mot kvinnor och skapade kvinnofrid. Just det. Och äganderätten också kom ju då, att Magnus Ladulås lagarna, att kungen kunde inte bara komma och ta vad de ville från någon bondgård efter eget behag, utan folk hade rätt till sin egendom och ingen kunde ta den. Mm. Mm. För oss är det väldigt självklart, men för den tiden var det en stor fråga då. Just det. Vad har vi i modern tid då? Senaste århundradet? Ja, man kan ju fortsätta att titta. Man kan titta på utbildning och universitet, och det har inspirerats utifrån den kristna tron. Man kan titta på sjukvården. Omsorgen om den sjuka, som ju också har sin inspiration utifrån kristen tro. Om man tittar på demokratin så har den ju alldeles uppenbart kristna rötter, vilket också ateistiska filosofer har insett. Ibland i svensk skola får vi ju ofta lära oss att demokratin går tillbaka till det gamla Grekland, där hade man demokrati. Ja, precis. Men det hade man ju inte alls. Därför att den demokratin var ju de fria grekiska männen. Mm. Så icke-greker, kvinnor och den som inte hade status att vara en fri man hade ju ingen rösträtt. Nej, just det. Så det är ju inte alls demokrati. Mm. Utan demokratin, här i Sverige så är det ju en baptistförsamling som är den första gemenskapen som har full demokrati. Alltså att alla vuxna har samma inflytande, en röst. En person, en röst. Mm. Så den moderna demokratins framväxt har med kristen tro att göra. Och likadant när det gäller jämställdhet. Så hade ju många av de som kämpade för kvinnans rättigheter var ju inspirerade av kristen tro. Därför att redan på Bibelns första blad så finner vi ju den här tankegången att Gud skapar människan till sin avbild, till manligt och kvinnligt skapar han dem. Och de likställs, man och kvinna. Och sen är ju alla som följer därifrån, från det första paret Gud skapade, oavsett vilken hudfärg eller etnicitet eller olika skillnader, oavsett om vi är män eller kvinnor, så har vi ju samma status och samma värde. Vi är skapade till Guds avbild. Och i evangeliet så bekräftas ju det. Här är inte jud eller grek. Här är inte man eller kvinna, här är inte slav eller fri, utan vi kan bli ett i Kristus. Så både i skapelse och i frälsning så möter vi en alldeles unik människosyn, där varje människa har denna värdighet. Mm. Och det är det som ligger bakom så mycket av de goda frukterna i västerlandet. Just det. Man kan ju alltid gå tillbaka till de första kapitlet och kapitlerna i första Moseboken. Alltså att människan hade skapat i Guds avbild. Skapar ju hela vår människosyn. Mm. Ja, det gör det. Så att Bibelns början är ju oerhört viktig. Både skapelsen, att vi är skapade i hans avbild, och sen tragedin, som ju förklarar varför det är så komplicerat idag. Mm. Nämligen syndafallet, att vi har blivit separerade från Gud, och i och med det grundläggande relationsbrottet så har så mycket andra relationer
oss människor emellan och mellan oss och den övriga skapelsen, det har också brutits. Och på något sätt balanserar också det här upp att i och att människan är fallen så kan det aldrig bli någon total rättvisa, utan slutligen är det bara Gud som kan ge rättvisa och vi alla ska stå inför Guds domstol en dag. Mm. Så att man inte heller har några utopiska förväntningar att kunna skapa en total rättvis värld. För många som har stridit för en rättvisa värld har kanske själva blivit förtryckare. Ja, just det. Mm. Mm. Jag tänkte att vi ska gå vidare. Det som man idag tänker på när man använder ordet social justice ser ut att ha sitt ursprung i postmodern filosofi och bland postmoderna akademiker. Jag tänkte att vi ska bena ut lite grann vad de moderna social justice-rörelserna har för idémässig grund och hur de tar sig uttryck och vad de har för namn. För det är, man möter de här namnen och man vet inte vad det är för någonting och så. Och jag tänkte nämna 6 stycken ord som jag skulle vilja att du förklarar för de som lyssnar på oss. Och det första jag skulle vilja att du förklarar, vad är identitetspolitik? Just det, identitetspolitik. Det är då när man inte bara tittar principiellt på olika frågeställningar, utan man gör det utifrån en viss grupps identitet. Så det blir då väldigt viktigt att identifiera vilken grupptillhörighet man har. Om man är vit eller svart, om man är man eller kvinna, om man är hetero eller homo. Och utifrån det titta på vilken sorts hierarki man befinner sig i. Därför att de här olika grupperna anses då inte stå på samma nivå. Och då måste man ha en politik som riktar sig till en speciell sån här grupp, en speciell sån här identitet och försöka lyfta den gruppen. Och det gör man då genom olika kvoteringar exempelvis eller bidrag eller vad, hur konkret går det här till då? Ja, det kan ju vara så att istället för att göra någonting helt generellt som gäller så att säga hela befolkningen, att man gör något specifikt för en viss grupp. Och det blir tydligast om man tänker kvotering. Mm. Att det ska ett visst antal kvinnor eller ett visst antal personer av en viss hudfärg. Mm. Och så försöker man rätta till då vad man ser som orättvisor på det sättet. Just det. Och kanske också ger utrymme då exempelvis i media att man pratar om vissa grupper och lyfter fram dem, talar om deras frågor i tv, tidningar. Så blir det ju. Det är ju man talar mindre om oss som människor utan man talar om grupptillhörigheten. Mm. Så att man är den subgrupp man tillhör, det blir liksom mycket viktigare för ens identitet än att man tillhör den generella gruppen, att vara människa eller vara en medborgare i det här landet. Just det. Det känns ju som att man delar upp varandra i stammar. Att man bryter upp och så blir vi små stammar och så blir mindre och mindre bara. Det är klart att i förlängningen så här, det som är målet är ju att man ska försöka skapa större enhet och jämlikhet. Men man gör det på ett sätt som då snarare riskerar att förstärka skillnader, kontraster, grupperingar. Just genom att man hela tiden identifierar varandra att tillhöra den gruppen i kontrast till den här gruppen. Just det, och att det finns också en negativ berättelse om den andra gruppen som man då blir snarare emot än att hitta en väg framåt för den här gruppen som man vill lyfta, så finns det alltid någon som bär skulden till mitt problem. Ja, det kan man säga. Det finns ju ofta då en förtrycksanalys och någon sorts offertänkande. Mm. Och det gör det ju i många sammanhang med en viss rätta, därför att sådana mekanismer finns ju förstås av förtryck och av att kunna vara ett offer. Men samtidigt så lyfter man upp det på ett väldigt generellt system att den ena gruppen som helhet är förtryckt av den andra gruppen som helhet. Och så får man sådana här hierarkier där det blir man förstärker spänningarna mellan de grupperna. Och så kanske man generaliserar enskilda situationer och tolkar inte just i den här situationen, utan man tolkar hela generaliteten. Ja, men det här är en struktur här. Du förtrycker mig fast
i själva just den specifika zonen kanske inte är så. Nej, det blir, man tänker i system hela tiden. Inte en enskild situation där en orättvisa har skett, utan man tänker att den här orättvisan är med nödvändighet ett uttryck för ett systemfel. Och därför måste man attackera själva systemet, inte rätta till den enskilda situationen. Inte problemet med det här att man sätter på sig ett visst par glasögon med ett raster och så ser man världen i de här glasögonen hela tiden? Jo, det kan man säga. Man får vara ärlig där och säga att det gör vi alla. Det finns ingen chans att titta på verkligheten fullständigt liksom naket eller objektivt. Alla har vi våra glasögon. Men det gäller att vara medveten om det. Vilka glasögon man själv har, vilka glasögon andra har. Och faktiskt ha lite frimodighet att plocka av sig sina glasögon och prova någon annans. Mm. För att se om jag tittar på världen genom de här glasögonen. Vad ser jag? Gör det här rättvisa åt världen? Eller är det här glasögon som faktiskt förvränger världen, suddar ut vissa saker? Och det där skulle vi behöva göra mer, att man faktiskt prövar olika perspektiv och då kan utvärdera dem. Jag tänker så här också, när man tänker på identitet, man har ju så många olika identiteter. Man är människa, man är män, man har en intensitet, man kanske har en identitet att man är från Skåne. Till och med det. Man kanske har en identitet att man är akademiker, man är arbetare, man har en viss hudfärg. Man har så många olika identiteter, men också kanske vad man har valt vad som människa, vilken karaktär man har, personlighet och så vidare. Mm. Så det handlar också lite grann, vad lägger jag på min prioriteringslista som min högsta och starkaste identitet och hur jag ser andra människor, vad lyfter jag upp som deras starkaste identitet? Kan det här också vara ett problem då med identitetspolitiken, att man kanske lyfter fram en viss identitet som den allra högsta, närmsta, sammanbindande och skiljande från andra grupper? Ja, det tycker jag är en svaghet. Man måste kunna se ärligt på en person utifrån den här mångfalden av dimensioner som vi människor har. Men det viktigaste för att kunna möta varandra är ju att man kan mötas som människor. Och liksom hitta det som vi mitt i våra olikheter har gemensamt och som djupa sätt förenar oss. Att vi är människor och om den kristna tron är sann så är vi skapade till Guds avbild. Och att vi delar en grundläggande gemensam problematik. Mm. Alltså att det är någonting sönder i oss båda två. Mm. Det som Bibeln kallar för att vi är syndare. Och därför har vi också samma grundläggande behov av en medicinering, just det som evangeliet erbjuder. Jag tänker så att om inte vår högsta identitet är att vi är människor, då kan vi inte ha något vi som först förenas så vi kan prata om de här underidentiteterna. Utan vår högsta identitet, ja men du är man, jag är kvinna och vi har en konflikt, då kan vi inte prata längre. Och det här kan ju förgifta debattklimatet i ett land där vi liksom slits sönder till slut och blir bara fragmenterade. Ja, det är mycket det vi ser idag, att det blir så polariserat och vi skriker till varandra utifrån våra olika liksom, grupptillhörigheter och våra olika känslor av att ha blivit missgynnade som grupp. Precis. Ja. Då går vi vidare här. Vi ska hinna med alla de här punkterna. Ja, då får vi skynda oss. Ja. Intersektionalism är ett ord som man också hör som låter lite avancerat och krångligt. Vad betyder det egentligen? Det har att göra med det här att man då kan tillhöra flera olika grupper samtidigt. Att du har en viss hudfärg, du har ett visst kön, du har en viss sexualitet, du kan ha en viss allmän social status. Och då kan de där olika grupperingarna, det blir skärningspunkter däremellan. Och har du riktig otur så kan du ju då ha många identiteter som ligger väldigt lågt ner i det här hierarkiska systemet. Och vissa andra har liksom identiteter där man tillhör den överordnade gruppen. Så enligt många moderna analyser då, så om jag är vit och man och heterosexuell och kristen, då har jag på liksom område efter område har jag tilldelats privilegier.
Och sen så kan man ju då vara precis motsatsen, att man kan ha identiteter där man har fråntagits privilegier och är förtryckt på samtliga områden. Och för många är det då så att det här blir mixat, det möts, det blir en intersection mellan. Som korsningar. Korsningar mellan de här olika identiteterna. Och för att kunna rätta till så måste man alltså kunna rätta till orättvisor, måste man kunna se alla de här olika dimensionerna och hur de bryts mot varandra på olika sätt. Men är det verkligen så att den som då har alla de här nackdelarna, att de är underprivilegierade, eftersom sökarljuset är på de här grupperna idag? De får ju nästan allt syre i rummet, jag får säga. De får liksom all uppmärksamhet från media, politiker, sociala medier och så vidare. Det är nästan tvärtom, att du blir helt skuldbelagd om du har de här, tillhör den gamla gruppen då. Ja, jag tycker att man måste titta på det här utifrån konkreta situationer. Det är ju en väldigt stor skillnad om man tar rasfrågan i USA och frågan om hudfärg i Sverige. Om du tar frågan om heterosexualitet, det är ju en jättestor skillnad på status i Sverige jämfört med Uganda. Mm. Så man kan ju inte titta på det här på någon sorts generellt abstrakt sätt. Det är ju alldeles uppenbart att det finns mycket homofobi och förakt och förföljelse mot homosexuella personer i många delar av världen. Å andra sidan så finns det ju områden i Sverige där det snarast där en homosexuell identitet, att vara gay, snarast har en hög status. En kultstatus nästan. Ja, så det är mycket mer komplext än att kunna bara titta på så något sorts universellt abstrakt område. Utan man behöver titta på, tycker jag, på konkreta situationer och bedöma dem. Tänker också på intersektionalismen, så en annan bit i det här då, att man har olika då identitet som möts, är ju också att de här olika grupperna då faktiskt jobbar ihop. Jag tror vissa människor undrar, för om det är en parad någonstans så ser man en BLM-flagga och så ser man en Palestina-flagga och så ser man en regnbågsflagga. Mm-hmm. Hur hänger det här ihop? Vad ligger bakom att det kommer samman oftast? Jag såg en man igår som gick i burka. Det var en man i burka och en regnbågsflagga. Där ser och man. En antifa-flagga. Nej, men den personen har jag ännu inte träffat. men, ja, alltså om man ska titta på de rötterna riktigt långt tillbaka, och det tror jag man måste göra för att förstå det här, så går faktiskt rötterna tillbaka till Karl Marx och till marxismen. Kan vi hålla på den? För den är väldigt intressant. Mm. Vi kommer tillbaka till det. Men om du bara kort tar det här med hur kommer de här grupperna förena sig? Ja, du kanske, det är en del av svaret kanske? Delvis är det ett del av svaret. Men det enkla svaret här är ju att det förenas i en förtrycksanalys. Alltså att uppfattningen då att palestinier är förtryckta av Israel, att muslimer är förtryckta av både av den sekulariserade världen och kanske av kristna här i västvärlden, alltså av islamofobi, att hbtq-personer är förtryckta av heteronormativiteten. Så att den här personen kunde ikläda sig allt det där, det har att göra med att alla de här olika identiteterna, det går då att beskriva dem som att det är en förtryckt grupp som är förtryckt av antingen av majoriteten eller av en starkare grupp. Just det. Och då kommer de samman för att bli starkare tillsammans. Ja, just det. Mm. Och man har liksom en gemensam kamp mot orättfärdigt förtryck, fast det förtrycket är då på olika områden. Just det. Min fiendes fiende är min vän. Just det. Mm. Queer-teori, kan du kort nämna också vad det är för någonting? Queer-teori, det står ju då i motsats till heteronormativitet. Alltså det som i de flesta sammanhang har varit självklart, att människan finns i två versioner, manligt och kvinnligt, och vår sexualitet är då riktad mot det motsatta könet och ska uttryckas i en relation.
mellan man och kvinna. Och det är liksom normen för sexualitet. Queer är ju då att göra uppror mot den normen och säga att, att vår sexualitet kan se olika ut och kan inriktas mot och uttryckas på olika sätt. Så en man kan uttrycka sin sexualitet i relation till andra män, kvinnor till andra kvinnor. Det behöver inte vara monogamt, att det är exklusivt mellan två personer. Det kan vara polygamt mellan, eller du kan leva i polyamoré, att du har flera samtida sexuella relationer. Ditt biologiska kön, att din kropp ser ut som en man, behöver inte betyda att din inre person är en man, utan skulle kunna vara en kvinna. Så queer är ju upplösningen av just det heteronormativa, att det finns två versioner, två sexualiteter så att säga, och att det normativa är att de två ska mötas. Det är det normala, normativa, det normala. Och det andra är abnormala. Utan allting, det finns inget normalt egentligen. Nej, det kan man säga. Man suddar ut gränserna och gör det här flytande, och du kan röra dig över ett fält helt fritt. Så det finns inga, det finns ingen biologi som ska hindra dig. Nej. Och det finns inga normer, värderingar, principer som ska hindra dig. Utan du är en individ som på det här området fritt kan antingen känna efter vad du är, alternativt själv identifiera vad du är. Det är ju två lite olika nivåer. Antingen att man tänker sig, här inne någonstans finns vad jag är, så nu ska jag känna efter vad jag är och sen leva ut det. Alternativt, du är ingenting. Absolut ingenting. Och du gör dig. Men ditt uppdrag är att göra dig. Att definiera vad du är och sen leva ut det. Men det viktiga här är då att oavsett vad du hittar där inne eller vad du definierar dig själv som, så finns det inga normer för hur det sen ska levas ut. Och det här går ju tillbaka till tankar då, det är att kön är en social konstruktion. Jag konstruerar mitt kön. Och det går tillbaka till att det inte finns något rätt eller fel, och det finns ingen sanning, som är en postmodern idé. Det kan man säga. Vi är inte skapade. Alltså om du har tanken på en skapare, så finns det ju då en avsikt, en design. Någon har först tänkt ut, okej, jag ska göra människor, de ska vara man och kvinna och de ska komma samman. Så tar du bort skaparen, så öppnar du ju fältet för att vi kan konstruera själv. Och man kan tänka, okej, det vi är nu, det är konstruerat av vår sociala omgivning. Vi har fått det här sättet att tänka om män och kvinnor. Det har vi fått från våra föräldrar och från samhället. Så det är en social konstruktion, inte en följd av vad Gud har tänkt eller av biologiskt vad vi är. Utan det är det sociala samspelet som har gjort det här. Och då kan man göra om sig själv. Då kan man försöka förändra det sociala samspelet. Just det. Så att någonting annat framträder. Och det betyder att det finns ju ingenting naturligt för en pojke som är född biologisk pojke eller flicka. Utan, och det är kanske därför man också uppmuntrar då pojkar att leka med flickleksaker och tvärtom. Just det. Så att man tänker ju att vi är... vi blir män och kvinnor, det är inte någonting vi är. Vi föds liksom inte som. Det finns inga biologiska impulser som gör det att vi beter på ett visst sätt. Nej, just det. Fast det ändå är så när vi har barn, allihopa som har barn, så har vi sett att det är så. I princip. Det ligger ju bakom det här extrema som vi har läst om, att vissa föräldrar avslöjar inte det biologiska könet för omgivningen eller för farmor och farfar och mormor och morfar och så. Därför att man vill inte att människors, liksom hur vi socialt interagerar på något sätt ska påverka. Det finns ett speciellt ord, för jag minns inte vad det är för någonting. Just att man bekräftar könet för det då. Okej, vi kan gå till nästa punkt då. Och det är ju då kritiska rasstudier. Det här har uppstått i USA, men också har börjat påverka i Sverige, fast vi har en helt annan historia. Kan du kort också nämna vad kritiska rasstudier är för någonting? Det är mycket, mycket bra saker som vi har importerat från USA, som Coca-Cola och hamburgare och Apple-produkter och annat. Och mycket bra musik och intressanta filmer och storslagen litteratur. Men sen finns det ju andra saker som vi gott kan vara utan.
Och till dem här tycker jag kritisk rasteori som vi är ett land med den svenska historien som ser så annorlunda ut när det gäller rasförhållanden, så är det väldigt negativt att ta in den sortens diskussion som finns i USA. Och det handlar ju om helt enkelt att man förstås man ser de enormt stora problem som historiskt har funnits i USA när det gäller frågan om ras och förstås de vitas förtryck av svarta och slaveriet och raslagarna och segregationen och så vidare. Och de problemen är ju liksom långt ifrån lösta. Man har ju löst dem så att juridiskt så att det grundläggande regelverket är inte... Det finns ingen institutionell rasism. Nej. Men då är ju de kritiska rasstudierna säger att trots att du kan läsa lagtexten och säga okej, den är inte rasistiskt formulerad, så ligger rasismen ändå kvar som en mentalitet som systematiskt genomsyrar hela samhället och som då upprätthåller de vitas privilegier och fortsätter att förtrycka de färgades och de svartas situation. Och då har vi igen det här att man inte tittar på enskilda situationer utan man tittar och säger att detta är helt systematiskt. Man tolkar in det i händelser. Och sen blir enskilda händelser blir ju alltid då ett uttryck för, titta här, vår teori om den systematiska rasismen är riktig. Mm. Och här finns ju det finns ju en tendens här att säga att om du inte ser denna systematiska rasism så beror det bara på att du själv är en del av det. Just det, du är inte vaken för det. Nej. Du har inte blivit upplyst, du har inte blivit medveten. Så det gör ju att själva diskussionen är väldigt svår att föra. Och det är ju komplext därför att det finns mycket problem relaterade till ras. Och det finns mycket mentalitet som behöver förändras och kritiseras. Samtidigt har man gjort en så omfattande... liksom filosofisk idé kring det här som jag inte tror är till hjälp för att verkligen lösa problemen. Och du sa ju att det var kritiska rasstudier och jobbar med studier, då jobbar man ju med falsifiering, man jobbar med data, man jobbar med stora underlag för att bekräfta. Gör man det i de här kritiska rasstudierna? Det har lite för dålig insikt i hur det akademiska arbetet hur det försiggår. Men i huvudsak presenteras det ju som en ideologi. Mm. Som en vetenskap, det är en ideologi. Det är en ideologi, Det är ett sätt att se världen på. Mm. Postkoloniala studier, det låter ju väldigt märkligt för oss i Sverige att prata om det. Men man talar även om det i Sverige. Fast vi inte haft några kolonier med någon liten ö i Västindien. Vi bara kan kort nämna det också. Ja, det är en del av samma sorts förtrycksresonemang. Mm. Alltså man tittar på det förfärliga med kolonialiseringen och vad västerlandet gjorde mot så många länder. Och man menar då att även om nu länder i Afrika till exempel har blivit fria från det direkta inflytandet från västländer, så fortsätter utsugning och förtryck. Och det västerländska välståndet är byggt på, både historiskt, att man koloniserade många länder och fortsatt har liksom ett överläge där man utnyttjar den situationen, den positionen. Mm. Och därmed förtrycker de länderna. Mm. Ja, mycket skuld här. Mm. På europeen. Genusvetenskap, vad säger du om det? Det här är ju ett jättestort ämne, men vi bara tar det lika kort som de andra. Och då, vi har egentligen redan varit inne på det. Genusvetenskap är ju att könet är socialt konstruerat. Ja. Det som vi ofta kallar för könsroller, alltså hur vi agerar och tänker. Men det skiljer sig ju mot queer, därför att queer har ju med sexualiteten att göra. Och det här är då bara mer mellan könen.
Och det har med vårt rollspel, hur vi tänker, vad det är maskulint, vad det är en man, vad är en mans uppgift, vad är kvinnligt, vad är kvinnliga egenskaper, vad är en kvinnlig roll och hur det då är socialt konstruerat. Och att det går inte att säga någonting utifrån från biologi eller från essens, alltså att vi skulle vara i vårt fall då män andra skulle vara kvinnor på något essentiellt sätt, på något liksom faktiskt verkligt sätt, utan det är enbart konstruerat. Just det. Nu har vi rört oss för alla de här olika namnen. Mm. Nu ska vi gå lite djupare, Stefan, och se vad är rötterna till? Vad liksom, om vi går tillbaks 50 år eller 100 år, eller hur långt bak ska vi gå för att vi ska hamna där vi är idag? För många människor, för mig och för många människor, så tycker man det här känns lite främmande. Jag förstår inte hur de tänker. Jag kan förstå till en viss del hur man tänker, men det är ganska fundamentalt olikt hur många i Sverige tänker av vanliga människor. Vad är rötterna till bakom de här social justice-rörelserna? Vad har de för liksom tankegods längre tillbaka? Så jag tror man dessvärre måste gå 150 år tillbaka i tiden och till den mannen vars namn vi nämnde tidigare, Karl Marx. Just det. Han dör ju 1883. Och han formulerar ju då marxismen, sin teori. Han ser orättvisor, han ser orättfärdighet, han ser förtryck. Och han formulerar ett program. Och då är det tre saker som jag tycker man kan lyfta fram i hans teori. Han föreställer sig att det finns en historisk nödvändighet. Att historien kommer att utvecklas på ett visst sätt. Precis som Darwin sa, att opersonliga krafter i naturen har liksom en nödvändighet, har det här drivit fram det som finns idag, biologiskt liv. Så finns det ekonomiska faktorer, opersonliga faktorer som kommer att driva fram den historiska utvecklingen. Så slutmålet blir det kommunistiska samhället som är rättvist. Så vi är på väg mot någonting gott och det kommer att ske med nödvändighet. Nu så är vi ju inte där, utan nu befinner vi oss i en situation av förtryck där en grupp står mot en annan grupp. Så du har proletariatet, arbetarna, som är förtryckta, och sen så har du de som äger produktionsmedlen som är förtryckarna. Och de står i konflikt. Och nu, den konflikten kommer så småningom att sluta i att konflikten är löst och vi har fått det kommunistiska samhället. Men innan dess så måste arbetarna förenas och hjälpa till i den historiska utvecklingen genom en revolution, att störta förtryckarna innan det här goda samhället kan komma. Så du har en historisk nödvändighet, du har en konfliktsituation. Och nu står det stilla i mitt huvud. Du har en konfliktsituation, du har konflikten, du har progressionen och du, vad var det du nämnde, revolutionen. Yes. Aktivismen. Så är det. Blackout. Mm. Just det. Så du har den historiska nödvändigheten, du har konfliktsituationen, två grupper, och du har revolutionen. Mm. Alltså att konflikten kan lösas inte genom reformer, gradvisa förändringar, utan genom att systemet omstörtas. Det är de tre, skulle jag säga, för vårt samtal viktiga grundläggande punkterna. Och de här skulle jag säga att vi känner igen idag. Alla tre. Alla tre. Mm. Därför att människor säger så här: om du inte tänker som vi, så är du på fel sida av historien. Mm. Historien rör sig med nödvändighet mot det här som vissa säger då. Så har du en annan uppfattning, så det är redan passerat, för med nödvändighet kommer det bli så här. Och allting blir bättre. Det kan inte bli sämre. Nej, på sikt kommer det att bli det blir bättre. Så att vi rör oss mot det som är bättre. Nu befinner vi oss i en konfliktsituation. Mm. Men nu har man då utökat antalet konflikter. Så det är inte bara arbetare och de som äger produktionsmedlen.
Utan nu är det alla de här olika grupperna som vi har nämnt. Det handlar om konflikter kring ras och sexualitet och kön. Och gemensamt för alla är att de är förtryckta. Och där finns ett förtryck. Det finns underprivilegierade. Förtryckare och förtryckta. Mm. Och det här kan inte åtgärdas genom att titta på hur kan vi reformera det här och gradvis göra det bättre. Utan systemet är så ruttet så att hela systemet måste förkastas för att någonting nytt ska kunna framgå. Hela samhället eller? Ja, i grunden. Och det här brukar man kalla för kulturell marxism. Mm. Och det finns en intressant historia här att Karl Marx sa ju att revolutionen kommer att komma, arbetarna kommer att resa sig och vända sig mot sina egna förtryckare. Men det hände ju inte under hans livstid. Det hände sen i Ryssland kan man säga, där samhället och staten och kyrkan, så det var svagt och korrumperat och där föll det samman. Men marxister i Europa såg att det här kommer inte att hända i Europa. Man försökte i Tyskland 1919. Men man fick inte folket med sig. Och man fick inte med sig folk i England och så. Och då är det en italiensk marxist, Antonio Gramsci, som sitter i fängelse. Han dör 1937, han fängslas under Mussolini. Och han inser att Marx här har fel. Det kommer inte att fungera i Europa. Utan man måste infiltrera de kulturella institutionerna därför att de håller emot. Och vilka institutioner var det som Antonio Gramsci de nämnde? Det är ju det är familjen. Mm. Det är utbildningssystemet, det är kyrkan, det är media, det är civilsamhället. Så det finns ett antal sådana här pelare som håller emot för revolutionen. Och då tänker han mer som en trojansk häst, att man måste få in de marxistiska idéerna på varje område i kulturen. Just det. Och sen kan det ske en revolution. Och Antonio Gramsci talar ju om kulturell hegemoni. Och hegemoni betyder väl att alla de här institutionerna påverkar den enskilda människan så att den tänker på ett visst sätt. Just det, och skapar en enhetlig inställning, det blir en hegemoni att bevara samhället som det är nu och möjligen då reformera det, förändra det gradvis. Ja. Men man håller emot för den revolutionära liksom analysen och idén. Och då tänkte man göra en kulturrevolution genom att påverka alla de här institutionerna. Ja, när Gramsci han skriver anteckningar då på 30-talet i fängelset. De publiceras inte förrän på 50-talet. Mm. Men får sen jättestor genomslag. Så marxister antar det här tänkandet. Mm. Att det kommer inte bli en militär revolution. Utan vi måste göra en kulturell revolution. Just det. Och det är det man kallar för kulturmarxism, eller? Det kan man göra. Det kan man göra. Och där är en radikal ung tysk student som myntar det här begreppet, den långa marschen genom institutionerna. Precis. Alltså istället för att tänka en militärmarsch där man militärt störtar samhället, så ska man göra en lång, för det här kommer att ta tid, en lång marsch genom de kulturella institutionerna. Just det, man kan få entrism då, att man går in i befintliga och tar över. Ja. Och det här var en rolig dutschketa, va? Ja. Mm, precis. Ja. Och då kan man gradvis förändra. Och då blir den akademiska världen blir då ett nyckelområde med akademisk aktivism. Att akademiker inte längre forskare som bara kartlägger verkligheten och försöker förstå verkligheten. Utan de blir politiska aktivister. En känd person för det är Herbert Marcuse, han tillhör det som man kallar för Frankfurtskolan, som väldigt tydligt, han var marxist och var då känd som akademisk aktivist. Och det här ser vi ju väldigt mycket i vår tid. Verkligen. Hur den akademiska världen blir aktivistisk. Så man har ju satsat på den akademiska världen, man har satsat på media och journalister är ju i väldigt hög grad aktivister. Mm. Och man har oftast satsat på socialarbete, socialhögskolan och sen kunna arbeta med socialt arbete. Mm.
Politiskt har man undergrävt familjen genom att staten har, ska då ta allt större ansvar för barnuppfostran och, eller för barn och för barnuppfostran. Så får man den kulturella marxismen. Har de lyckats? Ja, de har ju det. Är de på väg att lyckas? De har ju till väldigt hög, ja. I väldigt hög utsträckning lyckats. Alltså, och du drar paralleller till det här du talar om, hela bakgrunden du målar upp. Att de här olika rörelserna som har nämnt, social justice-rörelsen, är en frukt av den här kulturmarxistiska revolutionen, eller? Ja, absolut. Mm. Många enskilda personer som är engagerade för en viss fråga, de känner ju inte till det här och skulle inte identifiera sig med det. Men den rörelse som de faktiskt är en del av har alldeles tydligt sina rötter tillbaka så här. Mm. Och här finns ju då en jätteviktig fråga, nämligen frågan om revolution eller reformism. Just det. Alltså att så väldigt mycket av den kulturella marxismen och social justice-rörelsen, de ser ju på hela systemet som så ruttet att det går inte att förändra. Vi måste omkullkasta alltihopa. Det är systematiskt. Jag tänker på, jag har sett en del demonstrationer från USA nu under Black Lives Matter. Mm. Då har de ropa, vad brukar de ropa nu? Inte change the system, but vad har de sagt? Destroy the system. Alltså vi ska ha ner systemet. Mm. Vi ska förändra allt. Vi har, revolutionen är här nu, har de också ropat. Här sätt. Och det är precis det du uttrycker. Just det. Mm. Och det är, det där är en väldigt, man kan säga här är en stor ironi och här är en stor fara. Ironin är att detta ropar man då ner med systemet i den kultur som man nu får säga är den främsta kulturen i hela världshistorien när det gäller frihet, jämlikhet, välstånd. Mm. Där rasismen är mindre än i alla andra kulturer tidigare. Och det, är det, och det betyder inte att det inte finns problem. Det finns problem. Men att förkasta hela systemet, det är väldigt ironiskt. Just det. Den stora faran är att det är mycket enkelt att riva ner någonting. Mm. Och hittills, om man ser på radikala revolutioner, de förstör någonting. Mm. Men sen, inte bygga upp. Nej, sen går man omkring i ruinerna. Det känns ju ibland som att de mest, som en familj, de mest bortskämda barnen är de som också gnäller mest. Ja, just det. Så kan det vara. Men jag tänker på det du nämnde här just nu. Jag fick till med bilden här att det här social justice-rörelsen är som ett isberg. Va? Ovanför vattenytan, det vi ser är engagemanget för grupper. Mm. Under ytan ligger hela ideologin, hela filosofin, och då finner vi den här kulturmarxismen med Marx, vi har då Gramsci, kulturrevolution och så vidare. Mm. Och det tror jag inte många människor förstår, vad ligger bakom det här? Och skillnaden är också då mellan det kristna engagemanget för svaga grupper, utsatta grupper, går tillbaka till den här människokärlen, att alla människor är skapade till Guds avbild. Eller som Richard Wurmbrand, han sa en gång att när kommunismen störtas, då ska vi kristna vara där och skydda kommunisterna från folkets rättmätiga vrede. Okay. Alltså att även om han suttit i fängelse, de hade gjort det, alltså, så lever vi i en försoning ändå med vår omgivning. Medan det här kulturmarxistiska, det grundar sig i en kamp. Man ska störta någon, man ska förinta den andra gruppen. För de är bara ett problem och nästan en avhumanisering. Mm. Jag tänker så här att för mig som kristen så är det viktigt att vara beredd att omvända mig. Jag är medveten om svagheter jag har. Jag är medveten om att man kan vara blind för saker och inte se det som finns. Mm. Medveten om hur egna privilegier, att man kan osynliggöra dem för sig själv. Mm. Så för mig är det viktigt att jag vill gärna lyssna på den som säger det här är fel, det här är orättvist, här finns en orättfärdighet, här är någonting som behöver förändras. Och där tycker jag att man ska vara både väldigt ödmjuk och väldigt medveten om att här finns det väldigt mycket att lära sig av andra människor och andra människors erfarenhet.
Men jag tror att det är väldigt farligt att gå den här revolutionära vägen som i processen framåt skapar konflikt mellan grupper, ställer grupper mot varandra, skapar polarisering, skapar förakt, skapar i värsta fall då hat mellan grupper. Mm. Och om revolutionen lyckas lägger bara saker i ruiner. Och då är det här väldigt vackert, det som du citerade här från Richard Wurmbrand. Mm. Att den kristna tron både utmanar mig att se orättvisor, att göra någonting åt det och att införa förlåtelse, försoning, kärlek. Här finns ju unika resurser i det kristna evangeliet. Mm. när man går in i kampen mot orättvisor. Mm. Resurser som inte finns om du plockar bort Gud. Mm. Då försvinner detta med självrannsakan, att utmana sig själv också. Och detta med förlåtelse, försoning, söka upprättelse, att se djupa sätt så hör vi samman, du och jag, även om vi har haft en konflikt. Vi hör åtminstone samman på det området att vi är människor skapade till Guds avbild. Och därför så måste vi kunna sträcka oss ut mot varandra. Precis. Och det blir ju både den då som kanske är privilegierad och inte är privilegierad. Den som inte är privilegierad inser att ingenting kommer bli fullt rättvist. Jag tar på mitt ansvar, vad jag kan förändra i mitt liv. Och jag förlåter också. Och den som då kanske är i en annan ställning ser, som du säger, vad kan jag göra bättre? Hur kan jag förändras? Mm. Hur kan vi tillsammans gå framåt mot en bättre framtid tillsammans? Just det. Och jag tycker liksom det här förhållandet har vi också i Kolosserbrevet, Efesierbrevet, förhållandet då mellan slaven och ägaren. Hur Paulus förmanar ägaren då att, på den tiden var det slavsamhälle då, att behandla väl. Ge lön till arbetarna, till den som var arbetare. Var inte en ögontjänare, arbeta med uppriktighet. Mannen, kvinnan, älskar hustrun. Hustrun respekterar mannen. Det, liksom, det fanns hela den här ömsesidigheten. Hur bygger vi ett vi tillsammans? Mm. Och det finns ju så starkt i den kristna tron. Man kan se de människor som samlades runt Jesus, de kom ju från olika, helt olika bakgrunder. Man tar Nikodemus som tillhör det ledande skiktet, satt med i det styrande rådet i Jerusalem, en högre ståndsperson så att säga. Och sen många av de som följde Jesus som ju var, hade en bakgrund av fattigdom och sjukdom och problem. Och som hade fått korrumperade människor också. Och som hade fått en ny start i livet genom mötet med Jesus. Och de förenades i den kristna gemenskapen. Ja, det är vackert. Sen finns det ju i kristen tro inte bara den här perspektivet på att vi tittar på systemet och det gemensamma det finns. Mm. Och sen finns det ju hela tiden en stark personlig utmaning. Att jag är en individ och Gud har gett mig kreativitet, idérikedom, fantasi. Och jag ska också våga tänka stort om min egen existens. Att jag kan vara med och förändra någonting i mitt liv. Jag kan ha fötts in i en privilegierad situation, men jag kan ha fötts in i en väldigt en svår situation. En bakgrund som är långt ifrån fördelaktig. Just det. Men den kristna tron säger då också till mig att våga tänka stort om egna möjligheter. Det ger mig hopp. Ja, att bryta. Jag behöver ofta hjälp av andra och kan system ändras som är felaktiga så ska de ändras. Men man tar inte bort individens ansvar och möjlighet. Och det är faktiskt som du sa någonting väldigt hoppfullt. Mm. Att jag har möjlighet att skapa någonting nytt utifrån mitt liv. Mm. Jag har ett ansvar, jag har en möjlighet. Och därför ska man faktiskt tänka stort om sitt liv. Mm. Fantastiskt Stefan. Jag skulle gärna fortsätta jättemycket längre och jag har många frågor till. Men det hinner vi inte idag. Utan vi tänker att nästa vecka så skulle jag vilja sitta med dig och Per Evert och samtala om ett ämne som är fortsättning på det här och det är woke och cancel culture. Så vi träffas nästa vecka och pratar om det här då. Eller hur? Det gör vi. Jättebra. Så tack så mycket för att du har lyssnat tålmodigt och jag hoppas det här har varit upplysande för dig. Och du är välkommen tillbaka nästa vecka på Hotspot och vi kommer att tala om woke och cancel culture. Välkommen tillbaka.